så ska vi slå på lite här. Nu har vi stannat till här vid en. Så. Nu har jag gått en mil ungefär och har cirka 2 kilometer kvar dit jag tänkte ta rast. Idag har jag tagit en annan ryggsäck. Det var väldigt bra båse här. Idag har jag tagit en annan ryggsäck för att testa. En Haglöf Skarja. En civil ryggsäck. Den är lite större än LK35-an. Och den är lättare, skulle jag nog påstå. Men den är lite gnälligare. Som man hör så knirkar det i ramen på den. Eller inte i ramen, det är ju där bärremmarna fäster emot ramen. Där är det väl metall mot metall. Och det knirkar i det fästet, eller de fästena. Annars så är väl säcken trevlig. Så där. Då har jag kommit fram till platsen där jag tänkte att stanna och dricka en kopp kaffe och sitta ner en stund. Yes. Idag så har jag en annan ryggsäck på mig. En Haglöf Skarja. Och det är en 60 liters ryggsäck. Som är lite modernare än den militära varianten jag har. Men det är fortfarande en äldre typ av ryggsäck. Den köpte jag. Jag tror att jag gick i 6:e eller möjligtvis 7:e klass. Så det borde ha varit 84-85 någonstans där som jag köpte den här ryggsäcken. Och 1984, jag hittade någon gammal katalog. Då var det svart aluminiumram på den här säcken. 1989 var det den här silverfärgade, aluminiumfärgade aluminiumramen. Och det betyder ju att den är någonstans emellan 84 och 89. Men det skulle mycket väl kunna vara 85. Vikten på den här ryggsäcken är enligt katalogen då. Det är en bild
ifrån 1989 års katalog. 1620 gram var vikten då med aluminiumfärgad ram. Den på bilden är ju blå då naturligtvis, men den fanns ju som grön också. 1984, det är en bild här, då vägde den 1690 kilo och hade, nej, 1690 gram, inte 1690 kilo. 1984, 1690 gram istället för 1620 och har en svart aluminiumram. Så någonstans mellan 1984 och 1989 är den här. Och jag vet att det inte är 1989, för då slutade jag gymnasiet. Och det är ju, var ju långt tidigare som jag köpte den här säcken. Så 85 någonstans där skulle jag tippa på. Och 1620 gram, 60 liter, medans då LK35, den militära jag har, är 35 liter. Nu är det ju så här att den här ryggsäcken då, som ni ser, har ju sidofickor, två stycken, och en mittenficka i bak. Och sidofickorna skulle jag gissa rymmer en och en halv liters PET-flaska utan problem. Så de är kanske 2 liter per styck. Och säg att mittenfickan där är 3 eller 4 liter. Så 7 liter kan vi säga utav de här 60 literna som ryggsäcken är på, är i fickor. Och LK35an då har inga sidofickor, så där är det ju hela utrymmet 35 liter. Och jag tror att de militära volymerna är lite frikostigare än de civila volymerna. På de militära utrustningen så hade man ju inget behov av att hålla nere vikten. Här gäller det ju då att få en ryggsäck som på pappret är så stor som möjligt, men samtidigt väger så lite som möjligt. Men 1620 gram, det är ganska bra vikten då. Det var på sin tid inte någon jätteavancerad ryggsäck, utan det var en ganska enkel modell. Men det var väl vad en 13-åring hade råd med helt enkelt på den tiden. Så jag köpte ett tält samtidigt från Haglöf. Ett 3-personers tält. Bivack hette det. Det tältet har jag kvar. Ett jättelitet fint ryggåstält med innertält och så vidare. Men problemet då med det tältet var ju att det har sån här PU-belagd väv. Och det här vattentäta skiktet då har med åren då åldrats och släpper ifrån själva nylonen, eller vad man ska säga. Så tyvärr då så har väl själva yttertältet gjort sitt. Innertältet har jag fortfarande använt några gånger när jag har sovit i såna här slogbodar eller vindskydd uppe i Älvdalen. För då funkar det väldigt bra att ha som myggskydd. Kan man sätta upp då innertältet inne i slogboden, och automatiskt så får man ett suveränt myggskydd som också skyddar lite grann mot vind och så vidare naturligtvis. Och det är fullt funktionellt fortfarande.
Ja, den här säcken då, som jag sa, lite enklare konstruktion. Den hade inget höftbälte, avbärarbälte på den här modellen. Och ingen, vad ska man kalla den här, bröstrem eller vad man ska säga. Jag såg i katalogen från 1989 att då fanns det en modell som hette Exklusiv. En modell som var svart. Och jag tror att den hade en lite annorlunda ram. Den hade också höftbälte och den här bröstremmen så att säga. Men höftbältet köpte jag ju då samtidigt som jag köpte ryggsäcken. Så det har jag ju haft monterat på den hela tiden sedan jag köpte den. En nackdel då med den här ryggsäcken är ju att det finns inga sidfickor på det här höftbältet. Och jag har ju modifierat min LK35 så att jag har två stycken sidofickor ifrån ett sånt här militärt stridsbälte. Och i de fickorna då så kan jag ha bland annat då kameran, GoPron och vattenflaska, handskar och sånt där. Men nu har jag kompletterat då den här med en lös vattenflaska och jag har satt dit också från ett sånt här stridsbälte en sån här hållare, ficka för vattenflaska som jag då har kameran i på det här sättet. Som sagt var, det är ganska enkel upphängningsanordning på den här. Det är ju, remmarna är inte mycket bredare än på LK35-man. Det är inte särskilt mycket stoppning i dem heller. Och det är en ganska simpel konstruktion kan man säga. Höftbältet är fastknutet i ramen här. Och med de här öglorna där. Och så sitter det med karbinhakar i nederkant på ramen också. Någonting som jag har noterat då när jag har burit den här är att det här fästet som sitter här uppe har, om när jag lutar huvudet bakåt så kan jag känna det fästet lite grann. Och det är ju inget jättestort problem. Man kan ju vrida det bakåt som jag gjort här och man kan säkert sätta i någon annan rem som inte har ett sånt här metall spänner på sig, så blir det lite bekvämare i sådana fall. Ja, så här ser den då ut. På LK35-man så är det separata remmar för att stänga ficklocket och för att hålla till exempel då liggunderlag eller liknande på plats uppe på säcken. Här är det samma rem för alltihopa på det sättet och de är inte så där superlånga. Remmarna då på LK35-man är avsevärt längre kan jag säga. Så att det är nästan besvärande långa. Men ja, det är väl inget stort problem. Fickan eller locket har en liten kartficka eller vad vi ska kalla det, där man kan förvara lite första förband och så vidare. Och själva innersäcken har snörlås, ganska rejält tilltagna, som går att dra åt då på det här sättet. Själva ryggsäcken i sig är bara ett enda stort fack. Inget fack i bakkant så att säga på säcken.
Likaså sidofickorna har också snölås på det här sättet. Och ja, det är ju på liknande sätt som Haglöf hade på sina lite dyrare säckar också. Samma sak gäller för mittenfickan här, också ett rejält snölås. Här kan man också se då kanske att det är lite så här i PU-väven. Ja, det var väl kort om den säcken. Ändå en trevlig liten säck. Som funkar väl för ja, någon helgtur. Eller dagstur. Jag har ju hylla på den här där man kan ha sovsäck till exempel. Och den hyllan är ju betydligt mindre på 35-man. Och det går även att sätta ramförlängare på den här. På uppåt då så att säga. Men ja, i alla fall Haglöf Skarja. Så. Då ska jag ta och koka en kopp kaffe. Även idag har det här lilla soldatköket fått hänga med. Jag gissar att i det här laget så behöver jag väl knappast förevisa det här köket längre. Och så kör vi in lite sprit. Så. Jag tycker att det är en ganska en väldigt trevlig plats att sitta på här. När man sitter och har den här lilla bäcken som rinner förbi alldeles bakom ryggen. Nu tror jag att vattnet kokar här. Så. Då kör vi på igen. Nu är det bara några kilometer kvar. Det har gått ungefär 12 kilometer och det är väl ungefär 2-3 kilometer kvar hem. Jag tror inte att jag ska gå någon jättelång runda idag, utan jag tror att jag går direkt hem härifrån. För jag börjar bli lite hungrig. Jag har ju inte ätit nu som jag brukar göra här. Utan jag tänkte käka när jag kom hem istället. Så då blir det ju lite tungt att gå när man är hungrig. Det är ju ändå 15 kilometer. Det är väl inte så tokigt för en lördagspromenad, får man väl säga. Nu har jag spänt remmarna lite på ryggsäcken där. Och kanske knarrar den mindre. Men jag känner fortfarande av den här grejen. Om jag liksom drar huvudet bakåt. Det behöver man ju inte göra. Man kan ju gå lite neutralt med huvudet. Det funkar ju. Men ja, jag traskar på så får vi se när vi ses igen. Nu har jag ungefär en kilometer kvar här. Ungefär. Lite drygt en kilometer. Ja, lite ryggsäcksnack
blev det i den här videon. Och som vanligt så vill jag passa på nu och tacka för visat intresse. Och tacka för alla kommentarer jag får. Så hörs vi igen i nästa video. Vi säger så länge. Hej då!